kastar Gabriel Landeskog. Här är Zetterberg, Landeskog framför buren, styr första gången. Kovacs är säker. Det här är Franzén. Ja! Se samtliga matcher i hockey-VM i surfplattan, mobilen och datorn. Ja, Jonas Enroth, du fick hålla nollan här. Skönt att studsa tillbaka efter den här lilla incidenten som var efter match mot Kanada där. Ja, väldigt skönt att komma tillbaka och spela en lugn och trygg match här. Så det var skönt personligen för mig då. Till att börja med, du fick ju kramp där mot Kanada. Hur kändes kroppen idag? Idag kändes det som vanligt igen. Kramp, det brukar ju bara gå över liksom över en natt i stort sett. Så jag kändes bra idag och ska försöka fortsätta jobba på det här och ta vara om kroppen, så ska det nog bli bra. Du har ju varit med om det här förut. Det hände ju en match mot New Jersey, tror jag var i mars, med Buffalo. Vad är det som händer i kroppen liksom? Hur känns det när det här inträffar? Musklerna liksom bara skrynklar ihop sig i stort sett och drar ihop sig. Och det är inte så mycket, man kan inte göra så mycket åt, utan att allting bara går ihop så här i stort sett. Så ja, det är rätt så äckligt faktiskt. Det gör lite ont faktiskt. Om vi då ser till matchen, du fick lite att göra, framförallt i tredje perioden när de fick upp lite vittring, även om det var 2-0. Hur ser du på matchen från din position? Jag var ju förberedd på en sån här matchbild för min del. Så jag försökte vara skärpt hela matchen och inte stå och tänka på annat, utan vara skärpt. Och när de väl kom så kändes det rätt så lugnt och tryggt för mig. Tack.